fotografier på olika medarbetare. Farhan zoomas in. Jag heter Farhan och läste programvaruteknik på universitetet. Nu jobbar jag som IT-trainee här på Försäkringskassan och det är mitt första jobb efter utbildningen. Farhan packar ned sin dator och lämnar kontoret. Jag tittade på flera olika jobb men valde det här för att mina möjligheter att utvecklas är stora. När folk får veta att jag jobbar på Försäkringskassan tror de direkt att jag är handläggare. Så jag får förklara att jag jobbar med systemutveckling. Går in på ett gym. Många blir nyfikna på vad jag gör och det är riktigt kul. Styrketränar. Det är ganska mycket att lära sig som ny teknik, hur man arbetar i teamen och hur IT-systemet fungerar. Men jag är väldigt intresserad av systemutveckling och tycker det är spännande arbetsuppgifter. Och när det är spännande är det lätt att gå till jobbet. Det som förvånade mig i början är att Försäkringskassan är så stort och har så mycket teknik. Just därför är det viktigt att vara bra på problemlösning och kunna samarbeta med andra. Promenerar till en utsiktsplats. Vi jobbar oftast i team och därför är det viktigt att förstå varandra. Och vad som är bra är att alla inom teamen försöker hjälpas åt hela tiden. Är man intresserad av IT finns det alltid ett jobb här som passar. Text, är du beredd att ta ansvar? Välkommen till oss. Försäkringskassans logotyp. fk.se/jobba hos oss.